Men oj, vår frälsare är född. Oj, kolla, de tre vise männen tänker ge varsin gåva till Jesu barnet. Min gåva till Jesu barnet är en morot med en gyllene krans. Min gåva till Jesu barnet är en burk bruna bönor, det godaste som finns! Silvar, du vet väl att julklappar inte var uppfunna på den här tiden och att den tre vise männen dessutom kom med viktiga saker och inte pyttesmå julklappar som det där. Så du gör helt fel och du kan dra, Silvar. Okej? Ja, kära tittare, inte bara är det julspecial utan dessutom, det här är 100 avsnittet Hoppe Kaninan lägger ut på YouTube. Woo! Varför skulle jag annars ha på mig en T-tröja? Eller hur? Det här är så bra, nu firar vi. Woo! Ja! Woo! Hej, hörni, har ni märkt att Hjalmar har en liten tomteluva på sitt öga? Alltså, man har väl inte tomteluvor på sina ögon, va? Okej, nu räcker det, Hoppe. Hej då! God jul och gott nytt år på er allihop. Nej, vänta, vi kommer göra en nyårsvideo. Hej då!